Hejsan allihopa, mitt namn är Mikael Syväjärvi och jag forskar om material. Och ett av de materialen som vi gör i labbet är grafen. Och vi fokuserar särskilt på grafen på kiselkarbid. Vi har forskat om kiselkarbid i många, många år och studerat metoder för att framställa materialet och processa det på olika sätt så man får fram olika intressanta egenskaper. Och grafen på kiselkarbid är ett av de material som vi har. Och grafen är väldigt intressant på många olika sätt. Kombinationen av kolatom i bara ett enda lager som ger kvantmekaniska effekter gör att grafen får ett antal intressanta egenskaper. Det är inte en eller två utan det är 10 eller fler egenskaper. Det är superkänsligt för enstaka molekyler. Det är leder ström som om det inte hade någon massa. Och det är mycket, mycket starkare än stål. Och då blir det intressant för ett antal tillämpningar. Allt från elektronik till konstruktionsmaterial och massa olika. Därför är grafen superintressant. Och det finns pågående forskningsprojekt på EU som involverar 150 forskargrupper eller nära 200 forskargrupper. Vi framställer grafen på kiselkarbid på ett speciellt sätt. Att man har kiselkarbid som en skiva. Och när man värmer upp det till hög temperatur, vi använder 2000 grader och där omkring, så lämnar kisel ytan. Och kvar blir ett lager kol på kiselkarbid. Och då får man ett enda tunt lager av grafen på kiselkarbid. Och det har fördelen av att det är en stor yta. Om man vill processa för olika saker så behövs stor yta. Men grafenen sitter även kvar på kiselkarbiden om man utsätter det för miljöer som kräver robusta material. Så därför är det ett av tillämpningsområdena är sensorer för grafen på kiselkarbid. Och framledes vad vi vill göra av materialet när vi har grafen på kiselkarbid så vill vi kombinera andra material på den här ytan. Exempelvis andra kolallotroper. Det finns kolnanorör och andra typer av flagor av grafen och det finns grafit som har trädliknande struktur. Och genom att modifiera ytan så att den inte längre är plan så får man olika geometrier och då blir det ett antal egenskaper som blir intressanta när man kombinerar materialen på varandra. Så att det är vår framtida forskning om vi försöker initiera olika aktiviteter och där finns det naturligtvis behov av att man kanske har studenter som gör exjobb i framledes eller om man nu är intresserad av framställning av material. Och det här är synnerligen spännande område. Och det som vi gör i labbet är att vi framställer material så att om ni är intresserade av att veta mer om grafen, hur man tillverkar materialet eller varianter av kiselkarbid som man kan kombinera med grafen för olika tillämpningar, främst då sensorer eller kanske för energi, så är ni välkomna så ska jag visa er labbet.